Jag heter Ricka Diego och i min hand så har jag Tenga ägg. Det japanska designhuset Tenga har gjort sig kända för deras snygga design och att deras sexleksaker inte ser ut som något du har sett tidigare. När de skulle ta fram en engångsleksak som skulle vara lätt att ha med sig på resan, då gjorde de inget undantag. Tenga ägg, den är lika snygg som resten av deras produkter. Du använder Tenga ägg genom att du tar av skalet och där inne så hittar du själva ägget. Inuti ägget finns ett paket med glidmedel som du sedan häller i ägget och runt kanterna. Efter det så kan du använda tängan som en sliv när du ner. Och Ägget det kan verka ganska litet, men det är gjort i superspänstig elaster och du kan dra det över en 50 cl pettflaska utan att det går sönder. Tenga ägg finns i massor olika varianter och varje modell har designats med en egen struktur som ger olika upplevelser. Det här är Wavy som har en vågig och ganska kraftig textur för dig som vill ha kraftigare stimulans. Tenga, de har fått till en riktigt fullträff med serien. Den är snygg, av hög kvalitet och känns precis så lyxig som en produkt från Tenga ska göra. Dessutom kommer den i flera olika modeller så du kan hitta någon som passar just dig. Det är en perfekt present antingen till dig själv eller till någon annan som förtjänar en lyxig och högkvalitativ sexleksak.